här idag? Idag så har vi invigning av Sinnenas trädgård där våra boende som bor här på äldreboende är välkomna för att njuta av trädgården. Det är det första vi startar upp här nu. Och sen så kommer vi att ha fika med tårta och kaffe inne på boendet. Mm. Vad är Sinnenas trädgård för någonting? Det är en trädgård där man ska ha möjlighet att uppleva alla sinnen egentligen. Från lukt till smak till syn till känsel. Och här finns alla möjligheter i den här trädgården. Den är verkligen väl utformad för många olika saker. Och även kunna ha lite festligheter både sommar, vinter och höst. Och få känna av skiftningarna egentligen under året som går. Mm. Vem är trädgården till för? Ja, i första hand då till de boende som bor här på äldreboendet. Men också anhöriga naturligtvis som ska komma. Och sen får vi fortsätta utveckla det framåt. Då tar vi väl och klipper till och förklarar här med Sinnenas trädgård för invig. Tack så mycket. Och då har vi väl smaka av bordet.